So I went off to get water this morning here and brought the rod. Have you seen a more beautiful mountain shore? Look at the red. I have never ever seen anything like. I should have said it in Swedish, of course. Jag gick och hämtade vatten i morse. Här och det var frost på tältet, frost på marken. Och jag försökte och försökte. Och sen fastnade jag i något gräs och linan gick av mig. Jag såg att huvudlinan låg så jag kunde nå den i vattnet. Så jag tog linan och drog in och var satt på inte den här. Helt otroligt vacker. Wow. Och här ligger tjejerna nu och sover. And look at it, titta så. Look at the beauty.